Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Pettson är här och proffsbesittaren som inte är så förtjust i den här stilen av öl. Men jag kommer naturligtvis tvinga i henne och smaka. Eftersom jag är en mansgris kanske. Vi ska dricka någonting från Northern Exposure, det är Pettson som kommer ner med det här. Det är tre stycken från Klaus-serien, det är 9, 10 och 11 helt enkelt, så allihopa. Tanken var att jag skulle göra ett fredag, lördag, söndag avsnitt. Det kan också bli så att jag klipper ihop dem. Att det blir en special... Med facit i hand så blir det nog så. Ja, så är det. Du är törstig? Ja. Vi ställer undan... Vad sa du? 10-11. Du vill inte börja med 10 och sånt tag. Nej, man måste dricka med ordning. Det säger sig självt, annars går det illa. Jag ska börja med 11, ja. 11? Allihopa ligger på 6,5%. Jag har inte researchat jättemycket. Det är Northern Exposure. Det är gamla Kiwi Brewers. Supertrevligt folk. Inga konstigheter. Tillsammans med Graffiti Stockholm. Det är därför de har de här jättetrevliga etiketterna. Ja. Säger man kolla, skitsamma, Pettson, du dammar ur din mun. Ja. Nej, men så här kan vi gå. Du pratar så mycket. Ja. Nej, men alltså, hur skulle det se ut om jag satt tyst och bara drack öl? Då hade jag ju bara varit alkoholist. Nu vill jag ändå vara proffsalkoholist. Ja. Bra gul färg här. Då blir jag glad. Faktiskt. Och du får en liten skvätt för att, ja, det är inte din favorit beverage. Varför jag inte ska bli full? Du kan ta strålrumman bakom dig, det är inga konstigheter. Graffiti Stockholm, vad står det? Oklart. Kaos kanske. Ja. Idiot, eftersom det är Kaos-serien. Kaos 1, 2, 3, nej, 9, 10, 11. Men du, får hundra vara på bordet? Nio helt enkelt. Jag har inte researchat jättemycket, jag kollade på YouTube innan Pettson kom här. Allihopa är New England-stil. Allihopa ligger på 6,5 som jag sa. Den här har ett antappt snitt på 3,71. Det är där jag har på den här helt enkelt. Den är vacker. Den doftar lite vast. Jag tror att det kan... Jag förnimmer mig lite bränna här. Hoppas att det inte är så. Väldigt humligt. Nej, jag vill inte ha bränna. Har ni smakat? Nej, men jag har en hund i fejset. Ja, då passar jag på. Hej. Ingen bränna, ja. Nej, det är ingen brända. Men visst är den lite... stickig och inte... Nej, men det är alltså apelsinskalig-ish. Och sen som att det skulle finnas... Alltså... Som man har försökt få i något kokos... smak, men ändå inte fått i någonting. Det finns en sötma, men ändå inte sötma till. Så man skulle vilja få någon sån här kokossötma, men ändå inte fått till det liksom. Ja, det är spretig. Ja. Den är inte liksom inte balanserad och enkel. Nej. Jag får lite nötigt tycker jag efter smaken. Ja, gör du? Ja, det kan vara för att jag käkar oliver innan så jag får en annan fruktbild. Smakbild heter jag. Jag kör fruktbild. Fruktbild. Fruktbild, ja men. Tada, jag ser ett äpple. Nej. Hashtag dryg. Äpplen ska man ju äta frukt.
det ska man såklart. Kunskap. Om jag säger det finns inte... Alltså apelsinskals zest, bitterhet. Sen man har försökt få till något sötma anslag men ännu inte riktigt lyckats. Jag tror att vi svävar lite runt målet här. Det är så här helt enkelt, eftersom jag har en ölkanal och det är så nej, men den här den träffar inte helt enkelt. Den är lite off, den är lite spretig, det är ett bra försök, det lirar inte riktigt helt enkelt. Vad har du betalat för de här? Jag har inte kollat det. Jag kollade bara på Antrapp. Pengar. Ja, köpte du på bolaget? Ja. Vart fick du beställde dem på bolaget? Ja. Coola ut. Då det gör de. Och det ska de ha cred för. Det här är samarbete. Jag tycker det är skitkul att de har tagit in Graffiti Stockholm och gör olika för varje. Det är episkt. Sen är det ju inte äckligt, det skulle vi säga. Det är den absolut inte. Den är... Men den är spretig och den är inte helt hemma. Antrapsnittet ligger på 3,71. Tycker det är lite högt. Du tycker också att det är lite högt. Jag håller med. Eller 325 någonting. Den är ju... Det skulle jag säga, 325 är väl. Det är nog tyvärr inte mycket mer. Men alltså, köper man en bärs, får en bärs och sätter sig liksom bara dricken, då skulle jag vara nöjd med den. Egentligen. Alltså... Jag tycker man kan begära mer. Jo, men om de här ska komma hem fram, då ska man bärs på av utan bärs. Ja, men om de serverar med det, de blir ju naturligtvis inte missnöjd. Det är inte det. Det är inte det, men... det är inte därför vi är här heller. Nej. Det är inte därför vi är här. Det är inte därför vi är här. Alltså, 3,25. Jag är nog enig. Nu har jag betalversionen så jag kan inte sätta 25, så det är 3,2 eller 3,3 då. Men det är skitsamma. 3,25 är rimligt. Ja, kanske det. Kanske det. Nej, jag skulle kanske inte beställa den här. Nej, nej, men den är inte jätterolig. Och med den sagt så kan vi inte ha det som fredagsöl. Så ja, det blir ett avsnitt av dem allihopa. Vi kliver dem på bara. Ja, vi ska försöka få i oss den här. Vi får i oss den här rackaren som ska ta den här. Så syns vi om en sekund. Fräs! Och sådär, nu ska vi testa nästa. Helt enkelt. Kaos 10, nästa i serien helt enkelt. Vi har inte slickat i oss de här helt enkelt, men vi ska kliva på nästa. Fortfarande New England stil, alla tre där, som jag har sagt. Och det ligger också på 6,5%, räknas som en hazy New England. Och jag har sparat det här så att jag kan jämföra på sluttampen helt sonika. Kompis. Bra bubblor. Kompis. Den var faktiskt ljusare, ja. Ja, verkligen. Ja, faktiskt stor skillnad. Du hade... det där jag hållat. Ja. En saltsmak. Ja, nej, men du... Så drick från andra änden. Så kan du vända så du får en liten speciell touch på den. Ja. Den var ju väldigt mycket ljusare helt enkelt. Och det här är alltså då Kaos 10. Det luktar inte så mycket, nej. Vad ska jag vara? Nej. Här tycker jag vi har det vita bäskan i citruszesten. Du doftar på den andra nu då? Den är mer balanserad nu, den här är stickigare ändå. Och vi tyckte ju, ja. Och jag har inte researchat jättemycket, jag bara kollar Antrapp Chosen Isolate. Det är jätteroligt. Tror du det? Ja, men nu sitter vi här och trånar bara. Puss på er.
För det första så vill jag be om ursäkt om ni hör musiken, för det är tydligen dansband här. Ja. Jag mår ganska dåligt av det här, men skitsamma. Samma här. Den här känns dock lite tunnare än den förra. Men mer balanserad. Ja, och lite bäskare. Lättare, friskare, bäskare. Kan man få komma hit eller surkärring? Mer balanserad. Ja. Den här är ju en sån här... Ja, man fyller upp på drickens... Alltså, den här känns som en 4,5. Tycker du? Procent, alltså, men procentmässigt. Alltså, jag tänkte, what? Pale, ja. Ja, men lite så, den är... Ja, visst. Ja. En... ja, men du kör en... somrig, törstig som fan. Vad sommar är det? Gräsklippar öl? Ja. Alltså, fem sådana här när man klipper gräset, det är ju enkelt. Då blir det inte gräsklippan klippt, bara man säger gräsmattan klippt som gräset. Nej, men man kan köra flera gånger. Jag tycker den här är lite bättre än den förra, den tidigare. Det tycker jag också. Antalpsnittet ligger lite lägre än den förra var på 371, den ligger på 367. Men jag tycker den här är trevligare. Vi hade egentligen inte, färgmässigt så hade jag, det är otippat. Men jag tycker det. Och du också helt enkelt. Mm. Men det är inte så jättemycket smak på den här. Nej, den är ganska enkel. Du får inte en mouthfeel som är, den är ju... Det är ju en hazy IPA a la typ Michelob. Ja, men du förstår. Ja, jag förstår. Ja. Du, sluta! Nej! Fick du lite hård kall? Ja. Nej! Han är 20. Men jag kom av mig. Det juckade någon på mitt ben. Det var inte jag. Den här gången är. Nej, men den är frisk och trevlig. Jag tycker den här är lite bättre än den. Vi sa 4,25... Nej, det sa vi inte. Vi sa 3,25 till den andra. Vad sätter vi på den här då? Det är inte mycket över. Nej, men ja, jag är helt enig med dig. Vad tycker du? Du har inte sagt något. Nej, jag tyckte nog att den förra var bättre än den här. Ja. Jag tyckte den var alldeles så frisk. Men det förstår jag, för den här... Det förstår jag att du tycker. Det gör jag. Ja, men vi klipper till nästa. 3,5 på den här rackan och sen tar vi kaos 11 alldeles nu helt enkelt. Så kliver vi på 11 helt enkelt. Inga konstigheter. Ja, vi kliver på 11. Ändå är det lite så suspekt att jag kallar min hund för 11, men vi ska inte kliva. Ja, vi släpper det här helt enkelt. Kaos 11. Petsson verkar vara... All over the place. Han retar hunden. Du får hugga mig i läppen. Du får hugga mig i läppen. Och just nu lyssnar vi på Kent and the Knutters. Bra färg, bra skum här. Tre olika nyanser. Tre, ja precis. Tre olika nyanser av runt. Ja, ja. Vilken du, ja du sa. Och Petsson verkar också vilja ha tydligare. Ja, kan smaka lite. Du smakar lite. Ja, du fick liksom resten så. Det var jättefint. Bottom ser bra ut. Jag tycker också. Det var jättebra färg. Det var jättebra sådär. Också New England. Också 6,5%. Det är egentligen ingenting. Det är rent teoretiskt skulle det vara same shit med olika batcher. Men ja, det är ju obviously... Det här låter jättegott. Är det så? Mm. Okej. Okay. Ja, samma här lite bitterhet. Vi har vita zest tjosanet, eller hur? Den här tror jag är... Ska vi lukta eller dricka? Mm.
Är det som en kollab med de här två eller? Vänd upp då får du se. Ja, men... Jag tycker den här var jättebäst, men det kan ju vara för att jag går med chokladbiten. Jag tänker inte släppa in mina ölkollegor här, utan jag tycker den här är bäst av de här tre. Ja, ja, ja. Tycker jag. Varför? Vi måste plocka ner det här först. För att den är god. Skön bäska. Välbalanserad. De andra var lite spretiga. Den här är bra balans, den är skön, den är trevlig. Glid med, skön efterbeska. Om man smakar de andra två nu, här, det är ju en tidszon i alla fall. Det kan vara en viss överdrift, men jag är helt med på ditt spår. Nej, men jag är helt med. Jag tänkte ju säga att den är resor bättre, och då är ju du in. Det var ju vad du sa, så att ja. Ja, men den är bättre. Mycket bättre. Ja. Antalsnittet ligger på samma som den första. Den låg på 3,71. Den här ligger också på 3,71. Ja, den här är bättre. Kommer vi upp i en 4 på den här? Alltså, jag skulle vilja omvärdera. Ja, okej. Varsågod. Min tidigare betyg. Ja. Till 3,325. Nu ser inte ni, så han säger 3, 3,25 och... 3,75. Det är inte på en 4, tycker jag. 3, 3,25, 3,75 säger Pettersson. Är det dags? Mm. Är det inte en 4? Varför är det inte en 4 då? Vad ska du gnälla på? Men jag har många andra fyror som har varit bättre i samma stil. 3,75 är inget dåligt betyg. Jag köper ditt resonemang, men jag kliver lite över det. Jag säger kanske 4,8-4,9 då när jag checkar in. Men ja, 4,8-4,9 är jättemycket. 3,8-3,9, förlåt mig där. Den är bäst. 11 är bäst helt enkelt. Ska vi sammanställa det här då helt enkelt? Eller du fick inte, vad tycker du om den här? Nej, förlåt. Den är för bäst. Ja, nej. Det är inte min... Så då var den bäst för dig? Ja, det är inte min typ av öl överhuvudtaget. Nej, det är det. Nej, jag tycker att den första var bäst. Hur tyckte du var bäst av att testa det? Det var väl polska, tycker jag. Ja. Ja, men den var ju bäst idag, så att, ja. Men det är inte det vi ska prata om nu, för nej. Nu är det de här tre. Ja. Ja. Och nu står det i ordningen i min värld. 3, 3,25, 3,75. Den första skulle jag inte köpa igen. Nej. De andra två kan jag dricka igen. Ja, den är en somrig dag, inte för att jag njuter av den. Nej, men den här skulle jag kunna köpa och njuta av. Ja. Ja. Rimligt. Men du säger 3,75 på den. Ja. Ja, men du är inte fel ute. Jag kanske är generös med en 4. Eller 3,8 sa du, ja. 3,9 sa du. Ja, det sa jag. 3,8, 3,9 sa jag. Jag ska bestämma mig nu. Ja, nej, men jag håller med då. Jag säger 3,8. Har du skjutsen här? Mm. Ja. Tack Pettersson för ölen. Vi har två kvar här. 3, 3,25, 3,8, 3,75. Så är det. Tack för all input och tack för ölen. Och Pettersson. Thank you.